Att gnissla tänder är ett vanligt problem och sker omedvetet när vi sover eller som stresshantering dagtid. Detta leder ofta till käksmärtor, tandslitage och huvudvärk. Bruxism är vanligt i alla åldrar och de flesta upplever detta någon gång under en stressig period i livet. De som gnisslar tänder på nätterna vaknar ofta med käksmärtor, medan de som pressar dagtid oftast får symptom sent på kvällen. Toxinbehandling mot bruxism är en snabb och effektiv behandling som hjälper mot de fysiska besvären en person med tandpressning kan uppleva, såsom spänningshuvudvärk, ömma och spända käkmuskler. Vi strävar alltid efter ett naturligt resultat, med fokus på att förbättra snarare än att förändra. Våra klienter efterfrågar en diskret behandling för ett fräscht och naturligt utseende.